Vi gör så här, vi tänkte för skojska, du är duktig på vapen. Res dig gärna upp. Ta med dig pistolen. Det här är spännande då. En applåd ändå tycker jag. Här då, det här är ju lite mer än en chansning givetvis, men ett uppgift osäkert. Det är bara att sätta den rätt på äpplet nu. Pang! Fem!